Av Kent Ekeroth, SD. Varsågod. Fru talman, man kanske borde tycka att det är bra när partier som bedrivit en så uppenbart ansvarslös försvarspolitik som denna regering gjort ändrar sig och nu låtsas vara försvarsvänliga. Problemet är bara just det där med att låtsas. För annat kan man inte se det som. Under snart 8 år med denna regering har ni skurit ner på försvaret i reella termer. Försvarsministern var nöjd med enveckasförsvaret. Reinfeldt sa för bara cirka 1 år sedan att försvaret är ett särintresse. Och han har själv erkänt att enda parti som budgeterat för en upprustning är Sverigedemokraterna. Nu kommer ni att låtsas som att ni bryr om det svenska försvaret. Och det är närmast bedrägligt beteende mot svenska väljare. Min fråga är, istället för att lura väljarna att ni tar ansvar för försvaret, när ska ni erkänna att ni sjabblat bort det? Statsrådet Peter Norman. Tack, fru talman. Jag ska försöka hålla mig på en saklig nivå till skillnad från frågeställaren. Vi har under de 2 senaste försvarsbesluten ökat resurserna till försvaret. Den kris vi ser nu i vårt närområde, Ukraina, är allvarlig. Och den måste förstås tas till intäkt för en ny utökad analys av såväl säkerhets- och försvarspolitiken. I detta sammanhang så har statsministern sagt, jag håller med om detta, att man också kan tänka sig öka försvarsanslagen ytterligare utöver de 2 senaste ökningar som har skett. Men det är också viktigt att i detta budgetläge i så fall att se till att man får en finansiering på plats. Det är inte så att vi har gratis pengar som kan delas ut till var och en eller till de sektorer som verkligen behöver pengar. Då skulle mycket pengar gå iväg. Det är viktigt att vi har ordning och reda med de offentliga finanserna. Nu har vi ett ansträngt budgetläge på grund av utgiftstak de närmsta åren. Då är det viktigt att man får en finansiering på plats innan man lovar ut nya pengar. Tack, fru talman. Kent Ekeroth. Fru talman, det är ett faktum att försvaret har fått mindre pengar i reella termer. Totalförsvarets forskningsinstitut har konstaterat detta själva. Och det är inte bara denna regeringens fel förvisso. Även socialdemokratiska regeringar har misslyckats kapitalt och utlämnat folket mer eller mindre utan ett fungerande försvar. Det är extremt allvarligt och ansvar måste utkrävas. Och istället för att prioritera fortsatt massinvandring som ni gör när ni lägger, ja, det är den stora satsningen i budget, kunde ni kanske tänka på försvaret lite grann. Försvaret måste byggas upp igen. Värnplikten måste införas på ett sådant sätt att vi kan börja tala om ett totalförsvar. Och betydande ekonomiska investeringar måste ske. Sverigedemokraterna är det enda parti som kan och har levererat en sådan lösning. Ingen annan har ens varit i närheten av en sådan ansats. Så vad gjorde då denna regeringen i sin tur? Jo, för 2 veckor sedan så aviserade ni genom Anders Borg istället följande. Att ni vill minska anslagen till Försvarsmakten med 333 miljoner kronor de kommande åren. Ridå, regeringen Reinfeldt. Statsrådet Peter Norman. Tack, fru talman. Låt mig upprepa att vid de 2 senaste tillfällena så är försvarets tillförtsmedel och statsministern har vid ett flertal tillfällen den sista tiden också sagt att han kan tänka sig att ytterligare medel ska gå till försvaret, vilket jag delar. Det är dock viktigt att finansieringen kommer på plats. Vi har olika uppfattningar om ett antal saker. Just det här replikskiftet handlar uppfattningen om till exempel värnplikten. Jag tror inte att en återgång till de nostalgiska dagar när man hade värnplikt hjälper svenska försvaret. Försvaret står inför andra uppgifter, andra teknologiska utmaningar, både i Sverige och utomlands. Och då är inte en återgång till det som var bättre för, utan det är snarare sämre för. Man ska titta framåt och titta lite modernt. Och här har vi ett numera mycket effektivt försvar som eventuellt behöver ytterligare resurser. Sen har vi en annan uppfattning än Sverigedemokraterna om invandringspolitiken. Vi tycker inte att man ska spara pengar som ni vill på invandringspolitiken. Vi tycker tvärtom att vi ska hjälpa de människor som just nu flyr från fruktansvärda omständigheter i Syrien och annorstäder. Så här tycker vi helt olika. Tack, fru talman. Tack för det. Nästa fråga ställs.